Jag ska här bestämma ersättningsresistansen. 3 resistorer, alla med resistansen 6 ohm. Så jag skriver här 6,0 ohm, 6,0 ohm, 6,0 ohm. Kopplas enligt det här schema och ansluts till en spänningskälla på 4,5 volt. Då skriver vi så där. Och strömmen går ju från plus till minus, så jag skriver här också ett litet i här. Så där. Och då ska jag beräkna ersättningsresistansen. De här två, de är ju parallellkopplade, så jag kan skriva om det här kopplingsschemat på följande sätt, som 2 stycken motstånd så här. Så, där den är 6,0 ohm. Och det här motståndet då, som vi kan kalla för R1, är då 1 genom R1 är lika med 1 genom 6 plus 1 genom 6. Vi ska skriva 6,0, 6,0 där. Och det här då 1 delat med 6 plus 1 delat med 6. Det blir ju då 1 delat med 3, så R1 är lika med 3,0 ohm. Så 3,0 ohm där. Och där har vi 4,5 volt. Och det här kopplingsschemat, här har jag ju 2 stycken seriekopplade motstånd. Så det här kan jag skriva som ett nytt kopplingsschema så här då, med bara ett enda motstånd, som är då min ersättningsresistans så där. Kan kalla den för R2, och då får jag att R2 är lika med 3,0 plus 6,0 är lika med 9,0 9,0 ohm. Vi skriver 4,5 volt där också. Och det här är ju min ersättningsresistans. Så svar ersättningsresistansen är 9,0 ohm.